Hallå! Hej! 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 Hur är läget? Jo, det är bra. Själva? Ja, det är bra. Det är bra. Tack för att vi fick komma hit. Ja. Skulle du kunna visa oss runt lite grann och se hur det ser ut? Och, ja. Och gärna sen, för du har ju upplevt lite saker här, om du kan berätta lite om det. Ja, här inne har jag väl känt ganska mycket obehag. Är det här rummet du tycker är mest aktivt av alla rum i den här delen, eller? Ja, faktiskt. Okej. Okay. Just på nedervåningen så är det mest aktivt. Och här har det både öppnats lådor och... Alltså menar du att du har sett lådorna åkt ut eller har du kommit vi hit? Vi har hört dem åka ut. Ja. Vi har legat upp i sängen och så har vi hört bara att den öppnas. Och sen när vi kommer ner på morgonen så är det öppen. Och då är det de lådorna eller är det de? Ja, det är de lådorna som är under tvn. Ja, ja, ja. Är det i det här rummet du har fått någonting kastat mot dig också? Det är ute i hallen här. Det är hallen. Där har jag fått kastat typ som småsten i huvudet. Och det har inte funnits någon småsten innan. Och typ uppifrån de som kastar? Ja, uppifrån trappen. Och det har absolut inte stått någon där eller någonting. Mm. Att få träffa Jennifer och höra hennes historia om vad hon har upplevt här. Det skulle inte alls vara omöjligt på den här platsen. För att du känner av det. Det går som inte förklara, men du känner faktiskt av det här huset. Skulle du kunna berätta lite grann vad det var som kom alltså flygandes mot dig? Du, som småsten sa du, eller? Ja, det är så hästbroddar som man har i skorna på vintern. Så att man inte ska halka. Ja, sånt här. Det är, typ... ja, det är ju metall. Det är ju som en skruv om man säger så. Det är ju jävligt häftigt. Du skruvar ner den i skon liksom. I hästskorna? Ja. Ja, just det. Då blir det som en dubb. Men alltså, kom den härifrån? Var... du stod här då? Ja, jag stod precis här och den kom ju... därifrån. Uppifrån? Uppifrån. Och, landa, alltså, träffa och den landade mig liksom i nacken, huvudet. Okej. Okay. Mm. Och då hade jag inga sådana här inne överhuvudtaget. Så de kom från ingenstans. För det är ändå lite viktigt då? Ja, ja, ja. Alltså det här är ju helt galet. Har det hänt flera gånger? Är det bara den gången. Bara den gången? Ja. Men du sa också att du upplevde obehag. Är det på fler platser i huset du upplevde ett obehag? Ska vi kunna gå dit och visa oss det? Vi har ju det här rummet. Här inne upplever vi knackningar och att det är liksom någon som tittar in från fönstren på en. Oj. Och knackningar, kommer det från någon specifik vägg eller överallt? Eller? Här väst. Och bakom väggen är det... toalett. Toalett bara? Okay. Ja. Mm. Och då blir det så påtalat att du inte kan vara här inne? Ja. Är det på grund av att du känner iakttagen eller att det händer för mycket det saker? Det händer för mycket saker och jag känner mig iakttagen i princip hela tiden, även på dagarna. Mm. Nej, det förstår man ju. Men om du är här nere, hör du saker från övervåningen också? Det gör du också. Jag kan sitta och titta på tv och jag hör att någon springer där uppe. Har du någon aning om vem det kan vara som rör sig i det här huset? Men det fanns en andra våning. Ja. Ska vi upp och kika på den? Ja. Vittnen som vi träffar verkar ju väldigt trovärdigt. Hon hade ju upplevt flera saker. Alltså hon får ju saker kastade mot sig och lådor åker ut. Så att mycket har hon upplevt. Och då är frågan om det tillhör platsen eller om det är hon som har med sig någonting. Jag vill egentligen bara ha bevis på att det händer någonting här inne, för alla tror ju att jag är galen när jag säger att det händer grejer men det inte händer grejer. Så det är väl egentligen bara det jag vill ha bevis på, att det inte är jag som är galen. Vill ni se mer klipp från Spökjakt? Prenumerera och klicka här. Eller om ni vill se hela avsnitt, klicka då här.